Det här är rotuppdraget med mig, Rille Mattsson. Häng på. Vad ska det här vara bra för? Som hantverkare! Det är alltid kostnad att åka från och till jobbet! Men det är viktigt att du separerar de här kostnaderna i faktura! Jag blir nu lyckligare på skiten med dem! Vill du inte ge separera de här faktura? Viktigt! Det känner nästan att pungen är uppe i lungorna. Fattar du? Ja, jag fattar. Bra.